Det där, åh, vilken rumpa. Den måste vi ta en liten rosig rumpa nu. Kan jag knipa ihop? En rosig rumpa? Ja, men det, vissa saker kan bli liksom jobbiga. Ach, vad är detta för lokal? Det är alldeles för tråkigt. Var är dekadensen? Men nu tänkte jag att vi skulle iscensätta ett nummer här. Med, för att det funkar inte så bra med eldslukning i radio. En ros i analen, det sa du icke, där går gränsen. Ja, och jag tänkte det kanske, sånt där lever ju också sen. Jag vill bara understryka att det är ingen ros i analen. Nej. Det är en liten ros i skåran, precis, ja, att man kan piska av. Men blir det för nära där eller för farligt för hand? Så där blir perfekt. Ja, okay. Ska vi prova? Ja. Hänger bakom mig. Okej, okay. Säger du på tre då? Ja. Ett, två. Och då hade väl brandlarna gått. Ska jag berätta vad som hände nu? Thomas tar på sig en guldfärgad hockeyhjälm. Han har på sig luran. Han tar på sig den här. Han ser ut att våga. Vad heter det? Hannibal Lecter. Då startar vi en liten love affair så ger dig en ros. Ja. Ja. Och sen ska jag ha den var? Då skulle vilja ha en ros här. Okej. Okay. Nu sätter han fast en ros på hjälmen i en liten hållare. Och sen så ska han hålla en ros. Han håller en ros. Så. Med handen. Så handen där, nära rumpan. Så nu okay, han ser han ingenting för hjälmen. Så han måste hålla upp en sån. Det är perfekt. Nu så sätts det igång. Och ett, två, tre. Aj! Oj. Nu är den ena blomman okay. Borta. Det var en liten snack. Aj! Men rosen gick av. Det var träff direkt. Ja. Hur mår du nu? Det kändes bra för dig, Thomas. Jo, det kändes väldigt bra. Klarade du dig, Thomas? Ja, jag klarade mig.